Ska jag fråga vem som helst eller? Ja, bara fånga upp någon bara. Jag vet inte. Ja, men ta vem som helst. Ja, är det ens lagligt eller? Ja, men det är klart att det är lagligt. Ja, det måste ändå vara någon. Okej, här har vi. Oj, ursäkta. Jörgen Thorsson heter jag. Skulle bara vilja hjälpa mig med en grej. Eller hjälpa mig, vi håller på att spela in en musikvideo. Eller de håller på med det. Och vi bara ställa några frågor till dig om det går bra. Okej, bra. Läget annars? Det är bra. Jag skulle aldrig säga aldrig om du nu tvunget ska med mig hem. Jag skulle aldrig säga aldrig om du nu krånglar dig hit igen. Skulle aldrig säga aldrig att jag saknat dig så. Skulle aldrig inte låta det gå. Skulle sakna allt som aldrig någonsin sagt. Jag skulle sakna allt som aldrig någonsin sagt. Jag skulle sakna allt som aldrig någonsin sagt. Jag skulle sakna.